I de innledningsord som i den översättelsen av Bibeln som jag har framför mig så står det ju bland annat om psalme 45. Det nya testamentet syner att psalmen siktar mot Messias och brura hans, församlinga av de truande. Och där säger jag mig helt enig i, slik är det helt uppenbart. Men ber lite. När ora dina öppnar sig, ger dig lys, skriver psalmisten. Och vi tackar dig för det att vi har fått erfart något av det i vår bibelläsning och vi har lyttat till ditt ord. Och det är vår bön också på denna här samlingen här. La oss erfara att ditt ord öppnar sig för oss och ger oss lys över härliga sannheter. Ge nåde till det, Herre. Amen. Som jag allerede har hört i förmiddag så står det ju inledningsvis, alltså i vers 1, att denna salmen är en läresalme. Det betyder att det här är det möjligt för mig och dig att lära något. Och så står det också umiddelbart att det är en sång om kärlek. Och slår med de två ting samman så har vi alltså fått klar melding om att det här kan jag och du lära något om kärlek. Och då ska jag säga dig att det är många sådana tillbud i världen som inte ligger på den nivån här. Och så står det ju i vers 2 att min sång är om en konge. Ja, så lägger vi ju samman de tre ting i, så här är det alltså något att lära för mig och dig. Om kärlek i förbindelse med en konge. Och vi ser vidare att det är inte en känns som helst konge det är snack om. Det är sagt i vers 3. Du är den fagraste av alla människoborna. Nåde är rent ut över dina läppar. Därför har Gud välsignat dig för evig. Och så har vi ju fått en införing tidigare. Vem denna person är. Vad han har gjort, vad han var villig till, men också ett glimt av vad som sker, vem han är när han kommer tillbaka i sin härligdom och i sin makt. Och så går vi ned till vers 10 och läser någon vers där. Kongsdöttrar är mellan dina utvalde. Dronningar står vid din högra hand i guld från Ofir. Hon må vara heldig, hon. Men läser vi göra. Hör, dotter. Gev akt och vänd ditt öra till. Glöm ditt folk och din fars hus och låt kongen ha sin hugna i din vänlek. För han är din herre och du ska falla ner för han. Och Tyros dotter söker din godhug med gåvor. De rike mellan folket. Överlag härlig är kongsdottera där inne. Hennes klädna är genomvoven med guld. I fargerik bunad vart hon ledd fram till kongen. Möjar hennes väninner följer henne. De vart födde fram för dig. De vart ledde fram med fryd och fagna. De går in i kongeslottet. Här är det möjligheter för oss att lära något om kong Jesus, Messias, den evige konge. Och kärlek i förhållande mellan kongen och dronninga. Eller Messias och hans bror som inlednings. Ori uttryckte det. Vi ser ju inte minst vid det lys som det nya testamentet och kastar över det gamla testamentet att det går en linje ifrån första Mosebok genom Bibelns skrifter och helt fram till slutten av Johannes uppenbaring, det sista skrift i Bibeln. Där det ligger
guddommelige sannhet om Jesus og i forhold til hans brud. I Efeserbrevet 5 så taler jo Paulus, eller skriver Paulus litt til oss som har gått inn i ekteskapet. Der er et budskap til oss menn, så får vi ta til oss da, og så er det et budskap til koneden, så får de ta til oss da, til seg da. Vi har en viss tilbøyelighet til å ikke legge merke til adressen der, og anvende det som ikke angår oss. Da sier han, etter han har behandlet det, og da mener han jo slik som det står, men så sier han, denne løgndommen, eller denne hemmelighet, er stor. Men jeg tenker på Kristus og menigheten. Og i den sammenheng så har han sitert ifra skapelsesberetningen og sier at det står jo at derfor skal mannen skilje seg fra far sin og mor sin og holde seg til kona si. Og de to skal være ett kjøtt. Aha. Så der er altså en sannhet om Kristus og menigheten, om lammets brud, der i starten av vår Bibel. Og går vi inn og leser der, så står det jo at det var ikke godt for mannen å være alene. Nei, da kan vi vel nikke til, kanskje. Jeg vil gi han en hjelp, eller en medhjelp, som er hans like, sier Herren. Og da lit Gud Herren en djup svevn komme over mannen. Og så danner han Eva av mannen og fører henne i møte med han. Dine hemmelighet er stor. Jeg tenker på Kristus og menigheten. Adam er et forbilde på han som skulle komme, sier Romabrevet 5. Og 1. Korinterbrev taler om den første Adam, han som altså fikk Eva, og den siste Adam, og det er Kristus. Det første menneske, Adam, det andre menneske, Kristus. Der er et forbilde, der er ulikhet også, sier Romabrevet 5, det er vel lett å skjønne, mellom Adam og Jesus, men begge er stamfedre, der Gud ser og handler med de mange i den ene, bedrøvelig med tanke på den første Adam, og vidunderlig med tanke på den siste Adam. Vi kan jo merke oss at det står ikke den andre Adam, som om det kanskje skulle bli behov for en tredje og en fjerde. For den siste Adam lykkes. Det skal aldri bli bruk for flere stamfedre på det nivået der. Og det er jo ikke tilfeldig han som utvalgte oss i Kristus før verdens grunnvoll var lagde, at han styrer alt, og i denne sammenheng. Hvordan er det at mannen skal få seg ei kone, ei brud? Da leder han inn i en djup søvn. Og da ser vi hvordan motbildet Kristus svarer til dette. Ikke bare en djupe søvn, men Gud leder han inn i døden, og ved Kristi død, så danner, så former Gud ei brud, Jesu menighet. Du er meg en blodbrudgom, sa jo kona til Moses til han, ved en gitt anledning. Der har du også en interessant sammenheng som vi ikke skal gå inn på. Men Kristus er en blodbrudgom. Hans brud er dyrekjøpt.
Och därför skriver ju också Paulus i i brevet till menighet i Korint. I andra Korintherbrev 11, jag tru lova dyk med en man för att framställa för Kristus en ren möj. Alltså när han kom där, tänt i brand av Jesus och förkynte de goda nyheter om Jesus, så var det alltså människor i den omoralska byen Korint som hörde och tog emot evangeliet och Jesus som är centrum i evangeliet. Och de är det alltså det har blivit ingått en truloving mellan, säger aposteln Paulus. Och den här kärlekshistorien genom hela Bibeln, den får mig ju ett klimax i Johannes uppenbaring kapitel 19 och vers 7 där. La oss glädja oss och fryda oss och ge han ära, för bröllopet åt lammet är kommet och brudet hans har gjort sig redo. Och det är henne gitt och klä sig i rent och skinande fint lintöj och så vidare. Det är förunderligt att lägga märke till hvordan Gud har lagt in sannheten om vår frälsare, vår herre, vår konge, vår brudgom genom hela bibelhistorien. Och här kunde man ha hilde på en stund, men och detta vackra som man ser i Josef, son till patriarken Jakob, som är ju ett härlig förebild på Jesus. Han som faren älskar på en speciell måte. Han som blev sänd till sina bröder. Och han kom till sina egna och hans egna tog inte emot honom. Han blev förnedrad, han blev säljd, han blev träll. Han hamnade i fängsel, han blev räknad bland brottsmän. Han blev ydmyka. Och så plötsligt så blir han hämtad ifrån det fangehålet och sett upp vid faraos högra hand. Och blev en räddningsman, inte bara för Egypt, men för stora landområden omkring och. Och de sa, abräck, böj knä. Och så är det alltså att det blir gitt han en ikona, en brud, asnat. Ifrån där folket, så inte var hans egen folk. Det ärefulla att få bli sett upp vid sidan av statsministern, kan man väl omtrent kalla han, räddningsman. Både för Egypt och flera. Senare så åpenbara Josef sig också för sina bröder. Efter köttet, som det är uttryckt i Romarbrevet. Och blev till frälse också för dig. För Israel. Och så fick han ju två söner. Så Asnat och Manasse och Efraim, det är ju ett uttryck för menighet i med medlemmarna, som andra Johannesbrev uttrycker i starten, till den utvalde fru eller hustru och henne barn. Det är så den kristna menighet med var enkelt medlem. Kanske det är något av det vi ser också här i Salme 45, där det talar om dronningar och kongsdöttrarna, möjligens. Han har glömt Manasse, det är ett ordspel med att han har glömt allt det vonde som han hade upplevt i förkastelsen av sina bröder. Efraim, det talar om frukt, fruktbarhet. Det var något nytt som öppnade sig och blev värdifullt för han. Och så ser man hur Gud har lagt in sannheten om Jesus, jöden Jesus som kom till sin egna. Men blev förkastad. Men Gud har storligt upphöjt han. Och gitt han det namn som över kvart ett namn. Så i Jesu namn ska kvart knä böja sig. Och så vidare. Abräck. Men i sin sorg över sina landsmän. Så blir han tröstad.
ved den menighet som han vant seg, stort sett ifra hedningenasjonene. Slik ser vi hvordan Bibelen dreg oss med ifra starten av, for vi er utvalgt i Kristus før syndefallet, før universet ble til, før verdens grunnvoll var lagde. Og så har bare Gud lagt inn disse sannheter i frelseshistorien, og vi ser det. Og ingen skal få meg til å tro at dette her er menneskeverk. Det er et verk ved Guds ande. Jeg tykker det er veldig sterkt å dvele ved det som står i Hebreabrevet 12 om Jesus. For den gleda som venta han, lei han krossen tålmodig, utan å akta vanæra. Vi fikk en innføring i det i formiddag. Det var ei vanære. Det var en dåp. Det var en kalk å drikke. Det var brenninger og brottsjuer som slo inn over han, som er umulig til fulle å sette seg inn i for oss. Og vi kan spørre, hvordan hadde Jesus det? Hva tenkte Jesus på? Hva fokuserte han på? Under hån og forakt, under piskeslag, under innbanking av nagler i hendene og føtter, og løfta opp mellom himmel og jord på forbannelsens tre. Og Hebreabrevet sier det. Han hadde et fokus, og det var den gleda som venta han. Derfor lei han krossen tålmodig, uten å bry seg om vanæra. Hvis denne gleda er så stor for Jesus, kongen, brudgommen, ja, da forteller han meg litt at der er jo noe som venter oss som tilhører hans brud og da. Det er jo stort å være brudgom i et bryllup. Mange vil vel mene at det er ikke mindre stort å være brud. Litt av den tenkningen tror jeg vi har lov til å trekke inn også når det gjelder bryllupet i himmelen. Brudgommen kommer snart. Rope lye, lye. Og brudgommen skal forenes med sin brud. La oss glede oss og fryde oss og gi han ære, for bryllupet åt lammet er kommet. Jeg har lyst til å framstille for Kristus ei reine møy, skriver Paulus. Og da er det ikke den renhet som du eier i Kristus. Den er fullkommen. Men det er driv på, huks på, at du er kongelig. Du har et høyt kall. Du er ikke en hvem som helst. Og det sømmer seg med en oppførsel som svarer til det høye kall du har fått. Hver den som har dette håp til han, renser seg selv, liksom han er rein, skriver jo Johannes i 1. Johannes brev kapittel 3 der. Vi ærer deg, Jesus, fordi du gikk vegen, betalte prisen, tømde skålen og ikke akta vanæra. Vi takker for det høye kall, å være brud og være kongens dronning. Vi takker for framtidshåpet. Vi takker for det du i nåde gir oss.